Vilken av symbolerna medför den här pilen som är medför eller om och endast om? Jag vill säga det gäller båda led eller båda påstående. Ska jag stå i rutan motivera ditt svar? Okej, okay, A. Två vinklarna i en triangel är 60. Så. Oj, vad tar jag inte min? 60. Med förra triangel är liksidig. Eller. Vad heter den då? Om och endast om triangel är liksidig. Kan se. En rättvinklig triangel. Så vi att det här är. Nej, rättvinklig. Förlåt, liksidig. Det måste vara alla lika. Och det måste vara 60, 60, 60. Så det betyder att om det redan två av dem är 60, då kan vi säga att den är liksidig också. Så triangel är liksidig. Och två, det måste om och endast om två vinklar i en triangel är 60. Eller två vinklar i en triangel är 60. Om och endast om triangel är liksidig. Annars det går inte. Okej. Okay. Lådan är en kub. Lådan är ett rätt block. Det kan vi säga så här. Lådan är ett block. Men inte alla rätt block. Det går också att ha en triangel rätt block. Som ser ut så här. Det går bra också. Så det går inte tillbaka. Det är bara det hållet. Därför att lådan är en kub. Medför att lådan är ett rätt block. Det är. Det gäller ju. Men om vi tar motsatsen då. Lådan är ett rätt block. Medför. Om vi gör på det här hållet. Lådan är en kub. Det är inte säkert. Det kan hända att det blir så här också. Då är det. Det går inte att använda det här hållet. Om och endast om. Det är bara, bara medför. Det är bara den ditåt som gäller. Inte tvärtom. Om det går samma som A. Att det går ditåt. Och ditåt. Då är det den som ni ska använda.